känns som att vi har bara en väg och det är liksom... Ja. Gör det här. Hur hela fan ska jag göra det här? Kommer inte han se? Okej, det var många som såg. Fick knapp. Som du är så är det en senil stad där de glömmer bort snabbt vad som händer precis. Det vi kan göra är typ att prata med han mer, Paul Robinson. Vi skulle kunna prata med grannar också. Fråga om vad de vet. What? Ett nytt mord? Oh. Vänta du. 404. Är inte det här vi... Nej, det är inte det här. Okej, så... Grejen nu är att... ja, eftersom att det har tagit sån tid så har mördaren lyckats mörda någon till. Så vi måste till 404 nu. Kan vi stanna här på vägen? Fast det är inte i den här, utan... Vi måste ner... Alltså ner. Vi måste springa dit. Oh. Random truck dyker upp. 404 här. Okej, okay, så det är någon som verkar också vara i den här. Ingen som bor själv helt enkelt. Okej, okay. Ska vi öppna idag eller? Ah! Så har vi tänkt att det funkar så här, men okej, jag tror jag har en liten aning vart. Seen anything yet? Yeah. Är någon här inne? Seen anything yet? Hold your horses. Vad får jag gå in här eller? Det fick jag inte. Nej, du sa inget. Jag kan inte ens prata med dig. Jo, det kan jag. Va? None of your business. Nej. 50. Hej. 100. Okej, okay, du verkar inte vilja prata, du. Ja, har du sett någonting då? Nothing. None of your business. Okay. Do you keep your... Okay, den här killen vill inte prata ett dugg. 200 har du. Okay, nu vill du prata. För 200, okay. Är du villig att berätta vad som hänt? Nej, det är inte alls. Okej. Okay. Can you provide fingerprints? Okej. Okay. Jag får en känsla om att detta inte ens hans lägenhet. Jag får, kan inte ens fråga om att... om man får komma in. Men det måste ju vara hans lägenhet, väl? Vi frågar grannen om de vet någonting. Medan vi väntar så tar vi en cola. Kastan på... Okej, missar totalt. Så jag antar att... Den personen som bodde där bodde själv. Men grejen är att jag får inte ens... Komma in där.
Ska de öppna grannarna eller? Jag tror alla verkar vara så sus här. Just det. Tja. Förresten, vad heter du? Men väs, alla är otrevliga i det här huset. 50. Okej, det gick du med. Michael Clark. Har du sett någonting? Nothing. Okej, du har bara helt och hållet ignorerat det mord som har hänt på andra sidan väggen. Do you know... Okej. Okay. Could you provide? Okej, okay. Nej. Du har verkligen koll på mig. Oj, kör. Okej, se om detta leder någonting. 404. Okej, vi är inne. Jag ber bara att... Men om man ser mig här. Kan jag stänga den dörren utan att han ser det? Okej, vi måste ta allt som vi kan så snabbt som möjligt. Bild. Vi måste typ zooma in här tror jag. Nej, vi ska inte slåss. Inspect. Unknown. Detta är grannen, så han kan vi... De två spelar ingen roll, liksom. Ja, vi kan börja med Prince. Pick up. Wound caused by a sharp object or blade. Det här måste ju vara samma, så. Vi kallar trash can. Oh! Sumo. Så där man... Den här killen har gått till sumo alltså. Det här är väldigt... Riktigt bra. Är inte detta samma papper som... C2C. D. A. U. N. 2C. A. U. Visst är det samma? Det är samma med... hur var inte det här jag klättrade in där? Åh, nej! Vi måste... bygga oss upp. Oj, ja. Okej. Okay. Vad var det? Var för att jag snikade. Jag tar precis exakt bredvid då, det är det. Okej, okay, det är en ny dag när jag spelar in detta nu. Jag var alldeles för trött för att fortsätta spela igår. Så en ny dag. Men vi har lite... saker som vi eller som jag har funderat över medans vi har medans jag har sovit och inte sovit eller så här, som vi har glömt att göra. Så jag skulle faktiskt vilja tillbaka till den här adressen, för det är så att vi har ju den här lappen här, ja, den lappen är ju också, det är samma namn är det ju, men vi har ett namn här, så detta är liksom namnet på mördaren liksom. Och det vi kan göra, visserligen har vi ganska vanliga bokstäver här, så, men det vi kan göra är att vi kan kolla i adressboken.
hemma hos den som blev mördad. Och sen kan vi kolla vad det är för personer som står i den boken. Alltså jag har glömt bort hur jag kom in. För jag tror inte jag bara gick in. Nej, jag måste hämta en kol också. Det här är ju hemskt. Har vi någon vending machine här i närheten? Eller ska jag gå bara avinstallera den här saken? Hur mycket pengar har jag? För jag klarar inte av med den här längre. Jag tror vi gör det faktiskt. Så vi... Ska vi se. Uninstall. Det kommer... Alla typ, mina pengar kommer ryka där, men... Det blir värt det. Det var dumt att ens installera den här från första början. Då måste jag bara köpa den bara för att bli av med den effekten, liksom. Har vi någon som... Hej, klart det är ingen som jobbar här. Vi drar tillbaka till lägenhetshuset i alla fall. Så borde det finnas någon som säljer en cola på vägen. Jaha, de här... Vänta, det... Jo, här är det Sumo. Nu har de öppet. Ska se, kan vi köpa någonting här? Är det ingen som jobbar här? Är det ingen som kan vara sälja en cola så jag kan bli av med den här effekten? Handvending machine. Cola. Confirm. Drick den så. Så. Åh! Oh, jag råkar kasta den på någon. Nej, det var inte det som meningen. Det var inte meningen att kasta den på någon. Vi springer in här. Jo, det måste vara så här jag gjorde. Jag sitter fast. Och grön gas. Okej, vi vill hitta adressboken. Personen i telefon. Jo, här. Adressbok. Den här kan vi spara. Det tänkte inte jag på igår. För att om vi öppnar upp det här pappret och så kollar vi här. Så det är ju en massa förnamn. Så M och L är inte med på de bokstäverna där. Här har vi en A, Suez. Så det vi skulle kunna göra är att vi skulle kunna bara gå från ställe till ställe. Och bara ja, träffa upp alla de som skulle kunna vara. Ja, då har vi adressboken. Det var det viktigaste. Nu ska vi bara hitta Zoom och det borde vara bredvid här va? Ja. Ah, låt mig få komma förbi. Borde det finnas någon som jobbar här va? Vi skulle även kunna kolla i adressboken också. Eller se till grejen. Så det är ett namn som har ett U. Det är inte många namn som börjar på N här, så då... Du. Duncan. Det måste vara han, Duncan. Okej, vi sparar ner den. Vi drar till den adressen. För det är i alla fall ett namn som stämmer överens med den lappen där. Och han bor till med här också. På sjätte floret. Han verkar vara hemma också. Tjena! Så ska vi inspekta så vi får någon aning vem du kan vara. Vad är ditt namn? Ingenting du vill berätta. 50. Cameron Duncan. Okej. Okay. Har du sett eller hört något unusual? Nothing. Han har också en sån banner. Men kanske bara typiskt för den här byggnaden. Kan. Do you know this? Mind your own business. Okej. Okay.
50 spänn. 100. Ingenting. Nej. Kan du provida fingerprints? Det vill du inte heller göra. Kan jag få komma in och ta en titt? Inte chans. 50 spänn. 100. Nej. Okej. Ja, då får vi säga så då. Goodbye. Vi drar och käkar någonting och sen kollar vi lite mer på vad vi har. Det är, aldrig, är det ingen som jobbar på de här ställena eller? Det ser inte ut som det. Om vi sätter oss bara för, liksom, för att kolla lite. Vi kollar på det vi fick från han där Cameron Duncan. Han. Vi har foto, voice ID, fingerprints. Han är average height, vilket är överens med vad vi har i den här lappen här, average height. Här, vänta, här var shoe size 10-12. Hade inte vi några skor? Där. Foot normal 12. Och den här killen hade 10-12. Estimate 11-13. Men det stämmer ändå in. Vi skulle behöva gå runt och fråga lite folk, tror jag, om den här snubben. Inte hemma. Du är hemma. Kan jag prata med dig? Vad är ditt namn? Victoria Crivelli. Okej. Känner du igen den här personen? Around 10. Ja, jo, men... 601. Var är han borde? Ja, det var det. Du har inte sett eller hört någonting? Nej, det har inte gjort. Okej. Då får du fortsätta. Ingen verkar vara hemma riktigt just nu. Jag skulle vilja prata med... med han, Paul Robinson. Men jag vet inte hur jag får ta på honom. Jag vet inte om han fått honom hemma. Jag skulle kunna... ding dong ditch här, bara knacka och sen springa om det är någon hemma. Ja, någon hemma. Okej. Eller så... det är ingen kamera, va? Nej, det är inte. Var har vi kameran någonstans? Har vi inte ens någon kamera? Så vi kan komma in här. Jag tror att det är övervakning, va? Ser du som det? Har vi kameror här inne? Ser inte du som det? surveillance. Här ska vi se. Nej, vad gör du nu? Tillbaka. Så vänta, vi kan kolla här. Så jag säger 15.01. Skämtar, det finns det ingen kamera för... finns det ingen kamera för... de högre våningarna, ser det ut som. 5.30. Jag tänker att de visserligen åker ta hiss självklart. Här var polisen. Så här är det ju när det har hänt, liksom. Cameron Duncan, vi kan se han genom golvet. Men det var liksom 6.50. Men han är fortfarande, han syns ändå. Vänta, hur länge... så 5.59 syns Cameron Duncan och det ser ut som att han
är på väg ner för trappan, så det ser ju faktiskt ut som att han skulle kunna komma uppifrån. Men jag vet inte riktigt om detta är bevis nog faktiskt. Men nu är frågan då, var Cameron Duncan, heter han så, Cameron Duncan, var han i den här lägenheten samma gång som han blev mördad här? Nej, Wednesday var det på. Wednesday 22, tisdagen 22:45 och som prick 00:00 då alltså. Tuesday, ja. Ahe. Och så bara dyker polisen upp bara. Jag behöver kolla ifall jag behöver fly. Här är Cameron Duncan. Den här vill vi printa också. Jag har bra med bevis nu att han har både varit... Han var både i den lokalen som... för min hjärna, nu är det mycket tankar, men... Han var både i den lokalen i första mordet, kort efter, eller en halvtimme efter det hade hänt. Och han var även här också, kort efter det hade hänt. Så... Och tyvärr har jag inte pengar nog, annars hade jag kunnat se till så att liksom... Så jag betalar verkligen för att han... ska jag låta mig få komma in i hans lägenhet och kolla, men förmodligen kommer han väl ändå inte överhuvudtaget vilja att jag kommer in i hans lägenhet. Ett alternativ är då att vi går in själva. Okej, vi får vara väldigt försiktiga. Går han någonstans nu? Okej. Han sa mig. Jag springer ut bara. Skit med att han såg mig. Okej, vi drar någonstans. Jag tror vi är törstiga, så vi dricker någonting och sen så försöker vi komma tillbaka. Ja, det är intensivt detta. Det hade nog underlättat om jag kunde bara hitta någon plats att hoppa ner i en vänt. Nej, här. Nu blir jag hungrig också, självklart. Denna borde leda in till hans lägenhet. Här. Har vi en här någonstans eller? Jag klickade fel knapp. Okej.
Okej, vi måste hitta den. Jag klickar fel knapp självklart. Jag vill ju stänga. Det var. Var det han som gick in här precis? Hörde jag han gå in här precis? Okej, vi har ett problem. De är två stycken. Hur ska det här gå till? För vi behöver få reda på hans fingerprints. Okej, vänta, jag hann i det. Kanske om vi knackar. Snälla, säg att det är den andra personen som öppnar. Den personen kanske är lite mer villig och... Oh, hela fin... förlåt, jag ska inte lysa med lampa på dig mer. Vad är ditt namn? Inte någon business, okej. Okay. 50. Okej. Okay. Du verkar vara lite mer villig att... har du hört någonting konstigt? Kan jag få komma in? Okej, 50 spänn för dig. 100. Åh, titta här. Jag är välkommen. Du verkar vara lite mer... Hallå? Åh, tack för att du tände upp. Tjena! Ja, det var inte så... Okej, nu får jag faktiskt gå runt här. Kan jag få prata med dig bara lite snabbt? Kan du göra fingerprints? Kom igen. No way. Okej. Okay. Stop messing with that air vent. Det var inte jag. Jag skulle vilja arrestera han nu bara. Ta hans... Vi har inga... Så det är ju han... Men jag har inget sätt att arrestera. Vad är du själv, Agne? Vänta, jag springer och hämtar handcuffs. Det är lite skaft, men... Jag har chans nu när han är själv. Handcuffs. Köp. Okej. Okay. Han fortfarande själv. Ingen här inne. Nej, han är här. Så ligger jag och sover. Men vad har han? Där är han. Okej, så man måste liksom... Okej, handcuff. Så, nu måste vi ta dina... take print. Så, där fick vi dina prints. Inspect. Ja, då typade du. Ja. Och det är dina där. Ja. Då lämnar vi in detta. Vi har kanske inte allting som sagt. Jag är inte riktigt helt säker. Ska se, vi har ju... ska se. Cameron Duncan. Han är arresterad. Evidence, det har vi här borta. Där. Where does the killer live? Där. Murder weapon. Jag är inte helt säker på den här, men... Vi testar med den kniven där. Så, nu ska jag bara lämna in detta. Ja, det här caset har varit lite för långt. Och jag tror att jag hade kunnat löpa mycket snabbare om jag inte var så trött igår. Trött i huvudet. Handing. Då ska vi se om vi fick rätt. Okej, okay, ska vi se. Okej, okay, namnet var rätt. Allt var rätt. Okej, okay, det var bara murder weapon som inte var rätt.
Vi hade säkert kunnat kolla igenom deras lägenhet ännu mer. För att hitta liksom. Men ja. Vi fick rätt på det mesta i alla fall, så jag känner mig nöjd i det caset. Vi levelade upp till Social Credit level 4. Blev vi av med det här caset äntligen och vi blev färdiga med det. Okej, men då gör vi så att jag säger tack så mycket för att ni har kollat på den här, det här caset. Som kanske blir flera avsnitt, kanske, jag vet inte. Men tack så mycket. Hoppas ni tycker detta fortfarande är kul. Så hörs vi snart igen. Ha det bra. Hej då.